Det vi gör nu med Eskilstuna GK det är ju att vi tar in golfen i ett nytt rum. Vi vill ju att man ska kunna spela golf på ett nytt modernt sätt. Där man kan spela golf på en timme. För att kommunicera ut då till våra medlemmar och våra partners så har vi då använt oss av Score-appen. Den är helt suverän för oss. Den gör att vi kan nå våra partners och gäster och medlemmar på ett helt nytt och snabbare sätt. Sponsorer har ju av gammal tradition egentligen sponsrat golfklubbar framförallt av ett eget intresse av att spela golf. Och det man har missat då som partner eller företagare är ju möjligheten till att göra affärer med både andra partners men även medlemmar. Och den delen vill vi också förändra med hjälp av Score-appen. Om vi som golfklubb här kan hjälpa till att skapa ett mervärde för våra samarbetspartners så kommer det givetvis att uppskattas av dem. Det blir ju en win-win-situation för både golfklubben, företaget och våra medlemmar. Vi använder framförallt appen till all form av kommunikation mot medlemmarna. Har funkat jättebra vare sig om det gäller. Om det är så att restaurangen har stängt någon dag eller om det är så att shoppen har erbjudande. Eller om det är så att helt enkelt att banan måste stängas ner så har det varit superbra att kunna exempelvis ha den här notisfunktionen som finns i appen. Det är superkul att se att medlemmarna verkligen uppskattar den funktionen lika mycket som jag uppskattar den som ändå jobbar med det här. Och så att de är nöjda, det är ju det viktigaste. Vi kommer ju att bli en året om-klubb helt och hållet med tre stycken restauranger. Vi kommer ha en vanlig restaurang. Vi kommer ha en pianobar som är en fine dining restaurang öppet året om. Och vi kommer även ha en sportsbar öppet då året om. När vi lanserade appen först och främst, det vi gjorde var att gå ut i våra digitala medier. Så ställde vi ut en gatupratare där, använde oss av en QR-kod som vi fick av er. Vilket var superbra, så fick vi ganska bra respons. 500 laddade ner den på direkten, så superkul. De fördelar som Score erbjuder ur ett affärsperspektiv, ur ett kalenderperspektiv och eventperspektiv så är det någonting som kommer att gynna alla våra medlemmar och partners gällande just de delarna. Det är där vi kanske känner att vi har saknat en del och saknat förutsättningar till att göra ett bättre arbete. Och nu har vi alla förutsättningar till att göra det. Score-appen är ett fantastiskt bra verktyg för oss att kommunicera. Så med Score-appen möjliggör det vår satsning så att vi kan komma dit vi vill.